När man kommer till ingång 240 på Akademiska sjukhuset ringer man på porttelefonen, uppger sitt namn och vart man ska. Utanför förlossningsavdelningen finns det en ringklocka som man gärna får trycka på. En undersköterska kommer då och möter upp och visar till ett intagsrum. Hej, välkommen till förlossningsavdelningen. Jag heter Sara och är barnmorska. Jag tänkte visa runt lite grann, så kom med. Vi går in på ett intagsrum. Här på intagsrummen så sker det diverse kontroller och undersökningar. Vi vill se din legitimation. Vi tar blodtryck, vikt, kanske en temp. Vi vill veta hur du mår och hur bebisen mår. När barnmorskan kommer så vill hon gärna känna på magen. När vi lyssnar på bebisens hjärtljud så kan vi använda oss av en sån här tratt som man sätter mot magen. Eller en sån här CTG-apparat. Den övre dosan mäter verkarna och den nedre mäter barnets hjärtslag. Och då kan vi få en uppfattning om hur barnet reagerar på verkarna. Förlossningsavdelningen fungerar också som en akutmottagning för gravida från vecka 22. Då man har graviditetsrelaterade problem som inte mödravården har möjlighet att svara på. Vi kan gå vidare till ett förlossningsrum. Vi har ett badkar här på avdelningen. Men i direkt anslutning till förlossningsrummen så har vi toalett och dusch. Så här ser ett förlossningsrum ut. På panelen här bakom sängen så finns det bland annat lustgas om man vill använda sig av det under förlossningen. Under den aktiva delen av förlossningen så är det bra om man rör på sig och byter position. Det kan man göra i sängen, ställa in den på olika sätt, använda benstöd om man vill. Man kan använda en pilatesboll och luta sig mot sängen. Vi har också gåbord som man kan hänga på. Eller förlossningspallar. Så kan man ha sin partner i fåtöljen här bakom. Så man kan luta sig bak. Vi kan titta lite grann på CTG-apparaten. CTG-apparaten här inne på förlossningsrummet har trådlösa sådana här dosor. Så då gör det möjligt för dig att röra på dig även fast vi behöver övervaka verkar och barnets hjärtljud. Vi som arbetar här är barnmorskor, undersköterskor, läkare och i våra team ingår även blivande barnmorskor och läkare. Vid behov så kan även en narkosläkare komma hit. Vi är alla måna om att förlossningen ska vara trygg och säker. Så fråga om det är något du undrar över. Och berätta gärna hur det känns och om du har några önskemål. För din säkerhet och för att det är bra om det är lugn och ro kring förlossningen så får man ha med sig max 2 anhöriga hit till förlossningen. Och du som anhörig, kom ihåg att ta med dig mat. Vi har mat och dryck till mammorna. Vi arbetar för att ni ska få så lite personalombyte som möjligt. Men ibland kan det bli så att ni får träffa flera av oss. Vi försöker rapportera här inne på förlossningsrummet, så kallad bedside-rapportering. Och då har du möjlighet att höra vad vi rapporterar och så kan du lägga till och ändra om behov finns. När ett barn föds så
brukar vi lägga barnet på mammans bröst. Hud mot hud är jättebra för amningen, för barnets blodsockerreglering, för dens temperatur och för välbefinnandet. Skulle barnet när det föds behöva hjälp med till exempel andningen, då har vi den utrustningen i ett rum alldeles utanför förlossningssalen. Så jag tänkte att vi kunde gå och titta på det också. Här inne är barnakutrummet. Det ser ut så här. Alldeles vägg i vägg med förlossningsavdelningen så finns neonatalavdelningen. Så skulle vi behöva hjälp av barnläkare eller neoteam så kan de vara snabbt på plats. Är allt väl efter förlossningen så kan den nya familjen åka hem efter ungefär 6 timmar tidigast. BB på väg kommer då att ringa till er dagen efter och boka in återbesök och eventuella hembesök. Ibland kan mamma och barn behöva vårdas ett par dagar här på sjukhuset. En sista sak också. Innan du kommer hit så får du gärna ringa till oss på 611 57 27. Då kommer du få prata med en barnmorska som öppnar din journal, ställer lite frågor och försöker få en bild av vad du behöver just nu. Om du behöver komma in till förlossningen eller om det går bra att stanna hemma ett tag till. Vi ses och hörs. Välkommen hit.